Vi har gjort en webbshop för Gävlebocken som är till för att sponsra lite för att bygga den här Gävlebocken varje år. För vi vill ju ha kvar den, även fast den blir nedbränd nästan varje år. Då är det så att vi säljer massa olika saker. Vi har mjukisbockar, vi har massa olika bockar faktiskt. Vi har till och med silverbockar. Är det ni som har musik då? Det var Martin som var in. Det kan du lika gärna stänga ner. Då har vi utvecklat den här tjänsten på 24 timmar. Ligger live just nu på bockshop.se. Så ni kan gå in. Kan nog köpa redan nu via PayPal. Sen har jag också några kuponger här med RFID-taggar som du kan scanna av och få hem en gratis mjukisbock. Thank you.